tänkte att jag, eftersom ni alla vet vem jag är, så kanske jag inte behöver någon närmare presentation. Utan jag tänkte att vi ska läsa från den här kända boken. Ni vet, den som vi alla kan och som vi alla har läst. Och det här, det kommer ni ha hört hundratals gånger. Och ja, ni vet ju precis vad det står. Så jag tänkte vi läser från Psaltaren 151, vers 8. Och vi gör som vi alltid har gjort. Vi läser den utantill. Nah, eftersom vi alla kan den så tänkte jag vi tar en sång istället. Och vi tar den som vi alla har sjungit sen vi var små. Det blir väl bra? Jag heter Carolina Bergenholtz. Jag har jobbat som ungdomsledare i Missionskyrkan i Växjö. Jag har varit en del av Gemensam framtid i 1,5 år. Jag blev kristen när jag var 16 år. Och det känns gott att få vara här tillsammans. Men jag vill påminna er och utmana er att 2013 sänka trösklarna. Inte exkludera. Att inkludera alla människor. Alla ska vara en del av våran gemenskap. Tack! Varmt välkommen till nattvardsgudstjänst. Mats Karlsson och jag, pastor i Strängnäs, Olivehällskyrkan. I vår gudstjänst ikväll så kommer Carita Höök att sjunga. Vi har musiker ifrån Neighborhood Gospel. Lasse Svensson kommer att predika. Britta Hermansson och jag kommer att tjäna vid bordet. Och vi kommer alla att få vara med. I lovsången, i bönen, i mottagandet. Nu börjar vi och sjunger. Vi lovar vår Gud. Thank you.
Paulus skriver i Kolosserbrevet 2, verserna 6 och 7. Ni har lärt känna Herren Kristus Jesus. Lev då i honom, med rot och grund i honom. Allt fastare i den tro som ni har undervisats i, och låt er tacksamhet överflöda. Jag tycker om ordet mötesplats. För mig så är nattvarden i mycket ett möte. Ett möte mellan ett du och ett jag. Ett möte med någon som kommer med en öppen famn. Det är någon som inbjuder mig. Och jag får komma som jag är. Precis nu. Där jag är. Med allt jag är och har. Behöver inte trycka undan eller sopa undan någonting. Jesus känner ju mig och älskar mig rakt igenom. Jesus känner dig och älskar dig rakt igenom. Ikväll har han stämt möte här med oss. Och vi får komma. I Jesus Syraks vishet står det: en trogen vän är ett starkt värn. Att finna en sådan är att finna en skatt. Jesus sa till sina efterföljare: nu kallar jag er inte längre tjänare. Jag kallar er vänner. Det säger han också till dig ikväll. Jag kallar dig inte längre tjänare. Du är min vän och jag vill vara din vän. Det är vännen Jesus som möter oss här ikväll. Han sviker aldrig. Vi får lägga våra händer i hans händer ikväll och be att han leder oss vidare. Ett steg till. I den riktning som han har tänkt. Ska vi be tillsammans? Herre, tack att vi får lita på ditt ord. Att när vi samlas i ditt namn så är du mitt ibland oss. Herre, tack att du är här. Tack att du var här innan vi kom hit. Och att du har stämt möte med oss var och en den här kvällen. Herre, nu ber vi att vi skulle kunna slappna av och öppna oss för det som du har tänkt. Kom du heligande, med ditt tilltal, med din beröring, med din glädje, med din tröst, med din ledning. Herre, vi lägger oss och hela vår kväll i din hand. I Jesu namn. Amen. But as I lift my hands, I understand that I should praise you through my circumstance. Shackles off my feet so I can dance.
Could go wrong, all went wrong at one time. So much pressure fell on me, I thought I was gonna lose my mind. But you know, you wanna see if I will hold on through my trials. But I need you to lift this load, cause I can't take this no more. Take the shackles off my feet, I can dance. I just wanna praise you, I just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my. Been through the fire and the rain, bound in every kind of way. God has broken every chain, so let me go my way. Shackles on my feet, I wanna dance. I just wanna praise you, I just wanna praise you. You broke the chain, now I can lift my hands. I just wanna praise you, I just wanna praise. The shackles Jesus, det skönaste, största och renaste namn som på människors läppar är lagt, rikt på barmhärtighet, sanning och salighet, rikt av Guds kärlek, hans nåd och hans makt. Gånger möter mig, men aldrig du stöter mig bort från din goda och heliga famn. Människor glömmer mig, men Herre, du gömmer mig in till ditt hjärta och nämner mitt namn. Vart hem en vägen bär, led mig, o Herre kär, så som du vet att det gagnar mig mest. Låt mig få följa dig, lär mig att böja mig under din vilja som leder. Du är den skönaste, godaste.
ge mig ditt sinne och gör mig till din. Lös mig ur snarorna, fräls mig från farorna och ta mig till sist i din härlighet. Jag heter Lasse Svensson och är kyrkolärare i Gemensam framtid och har efter allt kött och de röda byxorna tagit på mig kostym ikväll. Jag skulle vilja börja med att läsa en text för er, med er, från Johannes 14, vers 1-6. Och det är Jesus som säger: känn ingen oro, tro på Gud och tro på mig. I min faders hus finns många rum. Skulle annars säga att jag går bort för att bereda plats för er. Och om jag nu går bort och bereder plats för er, så ska jag komma tillbaka och hämta er till mig, för att också ni ska vara där jag är. Och vägen dit jag går, den känner ni. Thomas sa: Herre, vi vet inte vart du går. Hur kan vi då känna vägen? Jesus svarade: jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Amen. Jesus, så kommer vi till dig just nu och ber att du ska öppna våra hjärtan, så vi får ta emot det som du vill ge till oss just nu. För säkert drygt 10 år sedan, när jag jobbade i Sankt Jakob i Göteborg, så skulle jag en lunch springa över till korvkiosken på Heden och köpa mig en korv. Och Sankt Jakob i Göteborg, det är liksom 3 stycken stora filer med massa bilar på ena sidan som åker åt ena hållet, och 3 filer på andra sidan åt andra hållet. Och när man då ska gå över från Sankt Jakob till Heden, så går man då över Parkgatan, och där är alltså 3 stycken enkelriktade filer. Och det här vet man ju, liksom sitter i ryggmärgen. Så när man liksom ska över dit till korvkiosken där, så tittar man bort där, inga bilar kommer. Och så gjorde jag också den här gången. Tog ett kliv ut i vägbanan. Hör hur det gnisslar till, och liksom jag hör hur en bil tvärnitar. Och sen känner jag känslan av en blå 245. Jag kände inte att den var blå, men alltså här där ryggen byter namn, som man säger. Och han hade ju hunnit få ner farten så pass, men jag flyger fram och jag skrapar upp armar och händer och knäna och gör sönder byxorna. Och jag ligger där, och så öppnas dörren, hör jag, och jag känner mig rädd och omtucknad. Och så kommer han ut, han som har kört bilen. Och så tänker jag, nu är han ju också skärrad och chockad och förtvivlad liksom, och ledsen att han har kört på mig. Men han är så arg. Han skäller sig. Du kan ju inte bara gå rakt ut i vägen sådär. Och jag fann mig liksom inte riktigt. Och tänkte att, är det inte jag som... Ja. Så får jag ändå fram, säger det, men du kör ju åt fel håll. Och då blir han ännu argare, och så skriker han åt mig: du vet väl inte vart jag ska? Vart är vi på väg? Vart är vi på väg? Och det här är inte På spåret eller så det kommer inte en 10 poängs ledtråd.
Men frågan är, vart är vi på väg? Våra dagar på vinterkonferensen går ju sakteliga mot sitt slut. Vi ska imorgon skiljas åt, åka hem och fortsätta vår tjänst och vårt arbete. Vart är vi då på väg? Gemensam framtid är ju som företeelse, som kyrka, som samfund, en handling i tro, i längtan och i efterföljelse. Och vi har talat jättemycket om våra traditioner, vad vi bär med oss, vad vi kommer med. Och det är ju ändå så att vi vill ju definieras inte av vad vi har varit, utan vart vi är på väg. Vart vägen för oss, vart vägen bär oss. Det är den vägen som ju är Jesus Kristus, som vi vill möta, som vi vill vandra och vandra med. Och när vi talar om att vi behöver gå ut, vi behöver gå utanför våra kyrkor, så vet ju vi att Jesus är ju redan där. Och vart vi går utanför våra kyrkor och i våra kyrkor, så möter vi människor där Jesus redan varit och med sin nåd berört, förberett. Det är stort. Och vi behöver arbeta jättemycket med, som vi gör också de här dagarna, med att fundera på hur tänker vi om kyrka? Hur är vi kyrka som är relevant och som berör människor i vår tid just nu? Hur kan vi våga vägen en gång till? Och det här är en utmaning. Och det är inte alldeles lätt gjort, såklart. För det finns ett enormt brus i samhället, och vi behöver höras och vi behöver synas och märkas i allt det här bruset. Och det är inte så lätt gjort, för det är många om det utrymmet. Och kyrkan, vi talar ju om ett liv med Jesus som förvandlar och som ger mer. Men det finns väldigt, väldigt många som finns där ute och lovar runt och håller väl också ganska tunt. Till exempel, för att ta ett exempel, SJ har jag att göra med ibland. När man åker och ska åka iväg med tåget, så räknar de upp allt det här har vi. Och alldeles särskilt, det ser ni inte, men jag har ringat in det här, så skryter de med att de har fullständiga rättigheter. Men med SJ har jag aldrig märkt att de har en enda skyldighet. Det är otroligt märkligt. Man lovar runt och man håller tunt. Och det här finns många exempel på. Och sen har ju också vi dokument. Här är ju ganska mycket ord. Och det finns ju ett överskott på ord, men vi testar. Gemensam framtid vill ge någonting till det samhälle där vi lever och verkar. Som kyrka är vi en del av samhället och allting vi gör lämnar spår och avtryck. Samhällsengagemang har alltid varit en del av vår kultur, och det viktiga för oss är att hela tiden arbeta framåt och vidareutveckla de frågorna. Jesu ord, visioner och gärningar genomsyrar i allra högsta grad kyrkan också idag, och engagemanget i samhällsfrågan är en hörnpelare i hela vår verksamhet. Handling väger tyngre än ord, lyder ett berömt talesätt, och det tror vi på. Det viktiga är inte orden utan handlingen, vad man faktiskt gör. Vi menar att vi alla måste vara med och ta sitt ansvar för vad som händer och sker i vårt samhälle, såväl den enskilda människan som kyrkan, ideella organisationer och offentliga sektorn. Genom att hjälpas åt och samarbeta kan vi förändra och förbättra vårt samhälle. Vi vill föregå med gott exempel och vara en förebild. Vårt samhällsengagemang ska göra verklig skillnad. Fint, va? Ja. Men vet ni vad? Detta är inte vårt. Faktiskt. Det här har jag stulit rakt av. Från McDonalds hemsida. Här... Jag har i och för sig tagit mig friheten att byta ut McDonalds mot gemensam framtid. Dess grundare Ray Kroc mot Jesus Kristus. Men inte ett enda ord till. Vi på McDonalds vill ge någonting till det samhälle vi lever och verkar. Det som skiljer är inte så mycket, men det som skiljer gör hela skillnaden.
Här har vi vårt utrymme och vårt berättigande, vår kallelse och vårt uppdrag vidare. Snacka om att tala om en okänd Gud i vårt samhälle. Det är vår skyldighet att tala om det här Gudsriket. Gudsrikets annorlundahet som på många sätt liknar det liv vi lever, men där det finns en fullständigt fundamental skillnad. Gudsrikets annorlundahet. Och det här, vi finns ju den här spänningen mellan det som, men att leva i världen men inte av världen. Och på något sätt så behöver vi hantera den här spänningen. Den här annorlundaheten behöver vi sätta ord på, troligen. Och jag har ett exempel som jag ofta bjuder på, det, för det handlar om, jag själv gör bort mig, vilket tydligen händer då och då. Och jag var... skulle för första gången när jag var, hade varit pastor i något halvår, fick jag en kallelse att åka och predika. Och jag fick till och med en kallelse att åka och predika i Finland. Och jag tänkte att det är ju underbart. Nu kan jag äntligen stå upp för tron på ett helt annat sätt. Och vara med och evangelisera hela världen och börja med Finland. Det passar ju alldeles utmärkt. Och jag åkte upp till Landvetter flygplats, och på utrikeshallen där så möter jag Steve från, som jag gick i ettan, tvåan, trean. Men han visste ju då att jag var med i kyrkan redan som barn. Och så sa han, håller du fortfarande på med den där kyrkgrejen? Jajamän, sa jag. Jag håller på med kyrkgrejen. Men du, sa han, är det inte väldigt trångt och instängt och tråkigt och sådär? Sådär, gjorde han. Och då kände jag, nej. Det är något annorlunda som jag vill sätta ord på. Jag måste, vad har jag lärt mig? Och så tänkte jag efter, så sa jag, du, jag är aldrig så fri som när jag är bunden vid korsträdets stam. Och Steve tittade på mig och så sa han, var är du bunden? Ja, så sa jag, det... Så jag kände att jag fick gräva djupare. Så jag sa, jag är tvättad i lammets blod. Ja, Steve sa lycka till med det. Och så gick han. Jag tror också att det har ju hänt någonting sen det här hände också med mig och i mitt liv. Och för mig var det där sant. Alltså jag förstod vad det innebär, och det rörde någonting i mig såklart. Men för honom tror jag det inte betydde så mycket kanske. Men det finns mycket som är viktigt i det här annorlundaheten. Och det handlar väldigt mycket om nöden. Det här är en flanellograf. Det är inte många av er som kanske minns det. Men jag minns. Alltså, ja. Säger något om medelåldern här. Men jag minns flanellografen. Jag minns tant Rakel som var en väldigt, väldigt gammal tant. Och vi var några små pojkar som satt på pallar runt henne och hennes flanellograf. Och för er som inte vet vad flanellograf är, så är det en sån som är på bilden här. Det är någon slags... analog PowerPoint kan man säga, där man fäste olika bilder på, och så kunde man göra bibelberättelserna levande. Och vi satt runt i en ring där, och tant Rakel, och den här gamla tant, ja, hon kan i och för sig ha varit 52, men hon gjorde bibelberättelserna helt levande för oss. Men det här var en väldigt gammal fotograf. Jag hade två herdar, en vis man utan huvud och ett träd. Ja, ni skrattar ni, det var inte roligt. Men en dag så kom tant Rakel till söndagsskolan med en portfölj i handen. Och tant Rakel med portfölj så konstigt ut. Och vi satt oss väldigt tysta, och ur portföljen tar tant Rakel en plastmapp. Och ur plastmappen så tar hon fram Jesus. Hon har varit och köpt Jesus. Och så säger hon till oss. Mycket kan ni vara utan, men ni måste ha Jesus. Och det där lärde mig mycket. Hur vi kan, vad det är som vi har att bära och dela med oss av. Men framförallt skulle jag vilja säga, just den här nöden.
nöden för att verkligen, verkligen vilja nå människor med det som vi har. Det som är annorlunda och det som är annorlundahet. Men det här, det uppdraget som vi står i, som vi nu går vidare till, det är inte en lätt match. Det är inte enkelt alltid. Visst finns det sådana dagar när det är enkelt. Men vi finns i och möter, tror jag, allsammans tvivel. Vi möter kamp. Vi möter svårigheter. Och också i det här, det som är kamp och tvivel och svårigheter, så behöver vi som möts här, veta att vi kan öppna upp för varandra. Och vi kan öppna upp för varandra i våra församlingar och i våra kontexter där vi finns. Och vi kan vara förebilder i detta för varandra. I äktheten. För att klara av att leva nära varandra och nära Gud. Med allt det vi har och är. Med alla sprickor i fasaden. Där för att travestera Leonard Cohen, där ljuset kan få sippra in i oss. Och i våra liv. För jag tror det är det som det handlar om. Vi behöver hjälpa varandra att leva nära Gud och varandra med tro och med tvivel. Så vi orkar hålla fast också när de dagarna kommer. När hjältemodet som vi känner att vi ofta behöver ha och leva upp till. När det hjältemodet sviker. Då kan vi ändå orka hålla fast vid Gud. Lära oss den svåra konsten att hämta all vår kraft för vår kallelse och för vårt uppdrag hos Gud själv. Så att vi kan vara helhjärtade utan att vara tvärsäkra. Då kan vi våga vara närvarande och äkta i smärtan. Att vi kan våga vara vakna i sorgen och stå nakna i det som är tvivel och tungt och svårt. Och orka vila i det som också är ovetskap. Då blir det äkta. Och då kommer äktheten i vår nöd för vår medmänniska att höras genom bruset. Då kommer de där små skillnaderna, men som är vårt berättigande och det som gör hela skillnaden, bära till evigheten. Då kommer vi möta människor där Kristus har varit före oss och berett marken för evangeliet. Människor som i mötet med den uppståndne själv får bli upprättade, får bli bekräftade, får känna att det finns en Gud som älskar fullständigt villkorslöst, som är kärlek, som är ljus. Och vi får den stora förmånen i den här gudstjänsten att dela nattvardsbordet med varandra. Och det handlar om äkthet. Det handlar om nakenhet. Och det handlar om att vara den vi är. Och just därför bli älskade. Upprättade. Få bli bekräftade i vår kallelse. Och få bli sända ännu en gång. Amen. Låt oss be. Vi tackar och prisar dig, Jesus Kristus. Att du finns här mitt ibland oss. Att du känner oss utan och innan. Och du vet precis vad vi längtar efter i våra liv. Du vet vad vi kämpar med. Du vet hur vår kallelse ser ut. Du vet vad vi tycker är allra jobbigast i vår situation. Privat eller i jobbet eller vad det kan vara. Och vi ber här att du ska vara tydlig. Att du ska visa tydligt på en väg. Den väg som vi ska gå. Vi tackar och prisar dig, Herre, för att du är här överallt. Att du är vår Gud. Att du är den levande guden. Som har kraft, makt och myndighet.
att upprätta, att försona, att leda oss. Herre, vi lägger oss själva i dina kärleksfulla och nådrika händer. I Jesu namn. Amen. Teary eyes, just sunny skies. Never have I felt so alone. My, how I've grown. Maybe that's the way it's supposed to be. As I'm walking down the street, captured by your love, I'm such a fool for you. The day you laid your hand upon my heart, you tore my world apart. There's been so many times that I have prayed to hear you speak. To face, I search for you every day, every day. Take me away, take me away. All that
bort över havet, ut i världen vid och stor. Vill Herrens ande nu få föra de som tror. Om den väg vi ska gå, än är okänd och svår, vet vi dock att Jesus Kristus med oss går. Tillsammans här, och Herrens kärlek vid våra hjärtan bär. Kort är stunden vi har, men den bästa är kvar. Jesus Kristus är i evighet oss när. När sorg och smärta griper ikväll ska vi få ta emot gåvorna i en nattvardsgång. Vi kommer att börja och gå utifrån där vi sitter. Och vi kommer att gå ut genom de båda utgångarna och sedan fortsätta gången ner. Det kommer att finnas två stationer vid första vestibulen på varsin sida. Det kommer att finnas två stationer alldeles framför dopfontänen. Det kommer att finnas två stationer med möjlighet till dopbekräftelse ikväll. Du kan få dopets vatten struket på din panna på nytt som en bekräftelse av ditt dop. När du har tagit emot gåvorna, när du har bekräftat ditt dop, får du möjlighet att fortsätta till bönetältet. Fortsätta ditt tack. Fortsätta din tillbedjan, din bön. Vi har möjlighet att be i tältet. När det är fullt så får vi fortsätta ner till bönepubben. En trappa ner. Det finns förebedjare som tar emot oss både i tältet och ner i pubben. Så vi går där det finns plats. Vi söker hans ansikte ikväll. Nu ska vi ta upp kvällens kollekt. Det ska vi göra under det att vi sjunger. Här är evangelium. Ikväll så tillfaller kvällens kollekt Ekumenia. Det internationella arbetet och arbetet med exchange. Vi sjunger och vi ger till Ekumenia. Thank you.
vill be för gåvorna, det är de vi väntar på. Herre, vi tackar dig för att allt det vi ger är redan ditt. Hjälp oss, Herre, att förvalta det vi har så att ditt rike blir större och ditt ansikte syns ännu vackrare ibland oss. Välsigna dessa gåvor och välsigna det som vi bär till dig och låt det, Herre, förmeras i dina händer och bli människor till stor välsignelse. Vi välsignar och vi ber för Ekumenia och för alla unga människor som på olika sätt berörs genom det arbetet. Amen. Jesus Kristus är mitt ibland oss. Han bjuder oss på nytt till den heliga nattvarden. I denna måltid ger han sig själv till oss. Han leder oss in i en djupare gemenskap med varandra och utrustar oss för vittnesbörd och tjänst. Låt oss i stillhet pröva oss inför Gud, komma med den som den vi är och med det vi har. Vi ber och bekänner. Barmhärtige Gud, du som i Kristus öppnar vägen till dig och utplånar världens alla synder. Jag ber dig, rena mig så blir jag ren. Hela mig så blir jag hel. Dra mig till dig så får mitt hjärta ro. Du som ber om förlåtelse och befrielse, ta emot Bibelns ord. Om vi bekänner våra synder är Gud trofast och rättfärdig så att han förlåter oss synderna och renar oss från all orättfärdighet. Vi tackar och ber. Livets Gud, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Gud finns hos dig i natt.
that knows your heart's desire. He knows every single thought you ever thought. God's here with you tonight, my friend. Don't fear the darkness, 'cause God will stay throughout the night. Keeps you out of harm's way, close when you are sleeping. He has already dreamt your every dream. He's here with you tonight, my friend. Ikväll finns någon där hos dig. Låt oss så gemensamt bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud, allsmäktig Fader, himmelens och jordens skapare. Vi tror på Jesus Kristus, hans enda son, vår Herre, som blev till som människa genom den heliga anden, föddes av jungfru Maria, led under Pontius Pilatus, korsfästes, dog och begravdes, steg ner till dödsriket, uppstod från de döda på tredje dagen, steg upp till himlen, sitter på Guds den allsmäktige Faderns högra sida och ska komma därifrån för att döma levande och döda. Vi tror på den heliga anden, den heliga universella kyrkan, det heligas gemenskap, syndernas förlåtelse, kroppens uppståndelse och det eviga livet. Amen. Så sjunger vi tillsammans psalmen 805.
Likaså tog han bägaren efter måltiden och sa: denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod. Var gång ni dricker av den, gör det till minne av mig. Detta är trons mysterium. Kristus, din död förkunnar vi. Din uppståndelse bekänner vi. Till dess du kommer åter i härlighet. Livets Gud, sänd din ande över oss och dessa gåvor. Låt oss som får del av Kristi kropp och blod bli människor som hungrar och törstar efter rättfärdighet. Ge denna värld som vi älskar ett nytt ansikte med rättvisa och fred överallt. Amen. Så ber vi tillsammans den bön som kristna har bett i alla tider. Vi ber: vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Bägaren som vi välsignar ger oss gemenskap med Kristi blod. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Eftersom brödet är ett enda, är vi fast många, en enda kropp. Alla får del av ett och samma bröd. Vi hälsar varandra i den uppståndens namn. Frid åt er alla. Ge gärna någon i din närhet fridshälsningar. Så får vi alla komma alldeles strax. För nu är allt färdigt. Kristi kropp är utgiven för dig. Kristi kropp, livets bröd. Kristi blod är utgjutet för dig. Kristi blod, livets så snart nattvardstjänarna har tagit emot gåvorna, gått ut och ställt sig på sina stationer, så får vi alla börja vår nattvardsgång. Ta emot gåvorna, bekräfta vår dop, fortsätta bönevandringen i tältet och ner i puben. Välkomna.